Ja, hallå allihopa där hemma eller var du nu befinner dig och tar del av den här HX-festivalen. Jag sitter här i de sköna fåtöljerna och har med mig Jason Diakité. Hej Linnea. Hej. Hej. Timbuktu är det ju också känt som Absolut. Artistnamnet. Ja. Men det känns som nu efter, ja det är över 20 år ja, som artist så känner man dig på alla. Jag blir mer och mer Jason kan vi säga kanske. Faktiskt, det har jag ändå liksom noterat under åren. Att, men det är inte, det finns ingen tanke att liksom göra det rent musikaliskt. Jag kommer ihåg, jag hade ett litet uppehåll, så här skivsläppsuppehåll. 2008 släppte en skiva som dels blev så här väldigt sågad och sen i efterhand tyckte jag inte heller riktigt att den var bra. Och, ja, det var mycket livskris där. Så då släppte jag inte en skiva förrän 2011 tror jag det var, vilket dittills var det längsta uppehållet jag hade gjort. Mm. Och då kände jag att det var lite som en ny start, nästan som en comeback. Och då kom jag ihåg att jag pratade med min bokningsagent och bara, jag kanske borde släppa den här plattan bara som Jason Diakité. Och han bara, ja, det är en jättebra idé, sådär. Men det är liksom inte, det är så här, ja, kallt och gott, sa han. Det är Timbuktu som säljer konsertbiljetter, inte Jason Diakité. Så han bara, jag vet inte om du kommer kunna turnera med så stort band eller ni kommer få så mycket spelningar och så vidare. Så jag bara, aha, okej, okay, shit, fan vad konstigt. Så då gjorde jag inte det. Var det mycket det liksom mer inre, att du kände att så här, ja, ja att ändå få kalla dig ditt eget ja, namn. Alltså, jag hade blivit så pass gammal att liksom, det var ju viktigt som 16-årig rappare att ha ett coolt rapnamn. Alltså, det fanns inte på kartan för mig i varje fall att jag skulle heta mitt bara vanliga namn. Man gjorde kanske inte så riktigt. Nej, då, inte heller. Då. Detta är ju liksom precis med millennieskifte. Jag menar, sen kom ju Petter ut och bara hette Petter. Man bara, aha. Man kunde man gjort göra det. Så? men det kunde man tydligen. Ja. Men hade också, jag tänker då, fräcka namn. Excel? Ja, uff, ja, exakt. Hur blev det Excel? Detta är en grupp då som... Du släppte ja. Först väl någonting som Timbuktu? Mm, först släppte jag något som Timbuktu. 96 var mitt första släpp. Det var en singel som heter Life Stress som Christian Falk och Sleepy producerade. Och då, jag var liksom 21 och hade drömt om detta hela mitt liv. Det var nära att jag släppte en skiva 93. Men min dåvarande manager, det är bra att ha managers så. Om de är bra, men när man är liksom 17 och har sin kompis som är 18 så manager säger det inte nödvändigtvis bra. Så blev inget 93. 96 släppte en skiva. Då tänkte jag, och det var bara en singel. Då tänkte jag så här, nu är det klart. Nu är jag artist. Nu kommer det bara vara... Jag visste inte ens vad jag trodde det skulle vara. Så var det inte. Det var ju bara att jag hade släppt en skiva. Den är jag ju förvisso väldigt liksom, glad över även idag. Sen spelade jag in en hel skiva och sen så var det ingen som ville släppa den. Och då pratade jag med min kompis som var producent men också var jättebra på att sjunga. Jag bara, men ska inte du sjunga refrängen när jag rappar? Så gör vi lite mer som så här klubbmusik, lite mer R&B, vilket var ganska... det var inte, sågs inte med blida ögon på den tiden av hiphopkulturen. Så gjorde vi då den här plattan och den fick mycket riktigt ett skivkontrakt. Och då, när vi satt och spånade på namn så kom vi fram till Excel. Ja. Får man fråga hur då? alltså jag älskar Excel. Alltså det fanns flera andra för vad hade vi? Chains var ett, alltså när jag sa att vi satt ihop som en kedja. Och sen så hade vi ett annat som var Gaze. Alltså G-A-Z-E, vilket är liksom att blicka ut över, att man liksom ser det stora perspektivet. Och jag bara, men gaze, det tycker jag är ett fett ord. Han bara, fast då kommer ju gruppen heta gaze. Alltså, ja, just det, som det att ni två är gaze. Jag bara, ja, men det kanske blir lite missvisande, så då blir det Excel. Alltså, helt, och datorprogrammet fanns ju, men jag vet inte varför vi inte... Men det är inte lätt att döpa, och speciellt inte att döpa band. Jag tänkte på Villa också, som ni ju känner, ni som tittar när vi gör den här intervjun. Mm. Alltså, jag har ju hetat ett sånt här klassiskt, liksom, första bokstaven i varjes namn. Och man, okay. Alltså, det är ju astöntigt, men det var det vi kom på. Det är och sen, väldigt... när det väl har satts ett namn så kan du säga vad det namnet var då? Ja, det var Prylf. Prylf. Ja. Nej, men det är inte så skönt. Det är skitbart. Men det är i varje fall ett eget ord. Ja. Det är något nytt. Ingen vet men vad jag det tänker på då, du heter ju då Timbuktu som artist. Ja. Och nu har du gjort otroligt. Du har släppt böcker och föreställningar och varit programledare. Ja. Alltså, du har gjort väldigt mycket också i ditt riktiga namn. Mm.
kan det kännas nu skönt att det ändå finns två, ja, två stycken? Alltså, ja. Blir du någon annan som Timbuktu eller känner du? Nej, det tror jag, alltså, det tror jag inte. Men skulle väl säga att jag som person är egentligen ganska blyg. Och när jag var ung och började stå på scen så var det... Jag hade enormt mycket scenskräck. Och det tror jag egentligen bara att... Det brukar jag prata med publiken om nu på de här två giggen jag har gjort nu på senaste tiden. Att jag var liksom rädd under pandemin. Att, alltså jag fick jobba jättemycket med det när jag var ung. För jag stod bara och tittade ner i mina fötter och rappade. På den tiden så rökte jag gräs också. Så, och då tänkte jag så här, men det är jättebra sätt att slappna av och komma över min scenskräck. Men det gjorde att jag blev bara ännu mer inåtvänd. Så, att, så det var inte en bra grej. Och sen så efter många, många år så liksom lärde jag mig. Jag kommer ihåg en gång jag spelade på Lollipopfestivalen. Och det var bara jag. Det var när jag hade släppt den här första singeln. Mm. Jag stod liksom... längst bak på scenen och var en jättestor scen och liksom tittade ner i mina fötter och rappade. Så kom en annan väldigt känd och fantastiskt bra rappare och kanske min största svenska rap idag genom tiderna, Adam Baptist. Jag bara kände hur någon puttade mig i ryggen, puttade mig upp till scenkanten och så lyfte på hakan medan jag kör låten. Så att, som sagt, jag fick jobba mycket med det och jag var rädd att det skulle liksom... Jag skulle gå tillbaka till mitt, så att säga, naturtillstånd, vilket är att jag är inte helt bekväm med att folk inte känner sitter och tittar på mig. Liksom. Men det har väl lite släppt. Så att det är väl under liksom, flaggen Timbuktu så har jag vågat göra grejer som jag inte... det är liksom på grund av att jag ville ju jättegärna rappa. Jag ville vara en rappare. Jag ville göra hiphopmusik. Så det är därför jag bara säger, men skitsamma om jag... om tycker det här är superobehagligt. Jag måste göra det. Men man får liksom ta till sina tricks på något sätt. Och nu ska du stå med en... Eller här på HX-festivalen så är du ute med Massaka Trio. Exakt. Och det är en helt nytt uttryckssätt som vi känner dig som. Och det känns som att det år har varit otroligt produktiv med... Ja, men allt ifrån liksom godnattvisor med Mapei och Petter Winberg. Och släppt egna nya grejer. Alltså jag... Ja, det har varit bra. Du är igång. Det har varit ett väldigt intensivt år hittills. Jag hoppas att hösten ska bli mindre intensivt. Men samtidigt i en pandemi. Det var dels under förra året som man satt igång lite projekt. Jag menar, jag och två andra bara kompisar ska göra en bok om köttfärssås. Bara en sån sak hade liksom aldrig hänt om det inte var helt stillastående. Så det var massa sådana grejer som drogs igång förra sommaren och förra hösten. Som nu då... Ja, men man får bli kreativ när det krävs. Exakt. Alltså, när saker, andra saker helt enkelt. Det är ju någonting fantastiskt och det har väl ni känt också. Att så här, bara den effekten av att lägger du en stor stenbumling i en bäck så kommer vattnet först att sluta rinna men sen kommer det hitta nya vägar runt. Och då, det är som att man har en mängd kreativitet och kommer inte den ut på ett sätt så kommer den hitta andra vägar. Och det är ganska häftigt att se vad de är. Verkligen. Vi är ju också av naturen ganska bekväma, så att om vi inte tvingas till vissa grejer så kommer vi inte förändra. Nej, visst. Det ser vi ju på världen och samhället i stort. Liksom. Okay. Så jag är också väldigt tacksam för... Det finns väldigt många bra grejer med den här pandemin, om man nu kan säga så. Ja, men det är väl det enda sättet att komma vidare också, tänker jag. Fan, jag tänkte, ska vi lira någonting också? Känner du peppare? Ja, det är... Alltså... Tänk ändå, det här liksom lite mer, tänk också bara från ett B-barn som du har släppt. Det var som att du kom tillbaka lite till där du började. Ja. Det här att bara sitta och jamma, det är för mig lite vad jag började. Så är ni peppar och bara kör något? Ja, 100%. Jag vill inte liksom pressa er till någonting, men, nej, men det vore kul. Det vore. Det hade smakat. Jag tänker, då tycker jag vill att vi ska köra en, då tycker jag först att jag ger dig den, Linnea. Vi kör en låt som heter Strö lite socker på mig. Yes. Det är en låt som jag skrev för många, många år sedan. Men som handlar om... Jag ville skriva en kärlekslåt till musiken. Och därför har jag också... Detta är nog den låten jag har spelat live mest. Och haft på min, så att säga, setlist mest under åren. För att jag har aldrig känt att inte musiken behöver en kärlekslåt. Det känner jag bara mer och mer ju mer jag spelar. Så nu ska vi köra den i Ville och Linneas och Jasons version här. HX-trion. HX-versionen. HX-trion.
minns inte riktigt var jag träffade dig först. Oavsett vad du har sagt och oavsett vad du hört, jag tror jag blev presenterad för dig och någon annan. Förmodligen min pappa, mamma eller hennes man. Nu som helst är det länge vår relation pågått. Fast det mitt jobb har förändrat på situation och gott. Du har ju tysta dagar bättre bara av att vara där. Och jag undrar faktiskt hur länge jag kommer att vara kär. Säkert så länge jag lever, men det vet du väl. När jag dör så finns du kvar, du är en del av min själ. Du har underlättat min väg i allt som har hänt. När jag tänker efter verkar detta förutbestämt. Det går att bläsa mig mot, tror jag kan inte vara utan. Strä lite socker på mig som bara du kan. Bläsa mig mot, tror ge mig ingenting det bästa. Strä lite socker på mig och det vill växa. Bläsa mig mot, tror jag kan inte vara utan. Strä lite socker på mig som bara du kan. Bläsa mig mot, tror jämt och ständigt. Strä lite socker på mig, är du vänlig? Hey. Jag har faktiskt texten här, Linnea, ifall du vill vara med på nästa refräng. Vi kan ju testa. Den är längst ner här. Woo. All right, let's go. Du är vacker, du är lyssen, du är arg, du är glad. Jag behöver dig i mitt liv, jag menar varje dag. Det värmer hela min kropp, bara jag farar av dig. Har inte riktigt förstått det sätt du kan röra mig. Men det finns ingen situation du inte välkommen i. Nära det som jävligast är nära att här kommer dig. Och jag känner detta djup, så jag vet att jag finns. Så jag förknippar nog dig med allt det feta jag minns. Som kärlek någonsin var äkta, är det det mellan oss. Du lugnar mig totalt och får mig att bränna loss. Och utan dig så hade mitt liv inte varit tillsammans. Varje steg som jag gått har vi nu tagit tillsammans. Det går att bläsa mig mot, tror jag kan inte vara utan. Strä lite socker på mig som bara du kan. Bläsa mig mot, tror ge mig inget till det bästa. Strä lite socker på mig och du vill växa. Bläsa mig mot, tror du får mig, jag vill ha nuva. Strä lite socker på mig, jag vill ha mera. Bläsa mig mot, tror jämt och ständigt. Strä lite socker på mig, är du vänlig? Ja, men HX-tittare, vi gör väl så att vi jammar kvar lite här i studion, men ni får vidare i programmet. Du var Kasper, så är det med allt. Du kan vara bra, du kan vara bäst och du vet det är sant. Det svarar med oss, jag får behandla det illa. Vi har haft våra duster, nu är det samma som mina. Men vissa har ingen respekt, men jag vet du förlåt. Jag talar till dig, men framför mig ser jag att du gråter. För jag tror att du fått några folk med falska motiv. Och jag talar till dig genom mickar på svarta stativ. Och dina sånger kan vara mäktigare än vakna och bomber. När du sjunger om det som inte om saker som kommer. Och detta är mitt sätt att tacka dig för att du funnits där. Och lagt soundtrack och tid som brunnit iväg. Den går att bläsa mig mot, tror jag kan inte vara utan. Strä lite socker på mig som bara du kan. Bläsa mig mot, tror ge mig ingenting det bästa. Strä lite socker på mig om du vill växa. Bläsa mig mot, tror du får mig, jag vill ha leva. Och jag vill ha mera. Bläsa mig mot, tror jämt och ständigt. Strä lite socker på mig, är du vänlig? Yeah. Det är ju skitbra det här.